Och i den avslutande uppgiften här så hade jag tangens. För vinkeln V är detsamma som A dividerat med X här. Och jag vill få X:et ensamt. Och jag vill få det här då på vänstersidan. Så kan jag göra ett litet trix här genom att byta plats på tangens V och X:et. För det jag gör här är att jag multiplicerar med X på båda sidor och dividerar med tangens V på båda sidor. Så då kan jag tänka att jag bara byter plats på tangens V och X:et. Och då får jag X är lika med kvoten av A dividerat med tangens V. Och då har jag löst ut X:et där.